räckte med Fima, Lundmark, Åman och skapa chanser. De har ju spelat bra här på slutet och bland annat SM där uppe i Umeå. Och de hittar varandra i sömnen, så det blir kul att se hur de kan producera i dagens avgörande match. Det blir intressant att se. En hel del av Lillons spelare var ju i Göteborg och spelade med A-laget igår. Se hur, om de har några kvar av den matchen i bena. Ja, exakt. Men Emil Evensson gjorde väl, hängde väl en kasse i varje fall. Ja, så det stämmer bra. Han är väl 73 har han, så håll koll på honom. Så en riktigt bra back i Lillon. Kanske som IBF har startat bäst hittills och har bollen nere i Lillons zon. Men det är mycket gråzon att de inte kommer in framför i slottet då där alla målen, eller de flesta målen görs. Jag antar att de strävar lite efter att spela likt A-laget. Och då kan det ju lätt bli så. Absolut. Alltså laget gillar att ha boll och det är väl det risken med det här spelet, att man inte blir så farlig, men man nöjer sig med att ha mycket boll. Precis. Så se hur det utvecklar sig. Exakt, man vinner inga matcher på att ha bollinnehav, så man måste ju sätta dit chanserna man får och komma till de farliga lägena. Så får se hur de tacklar den där idag. Just nummer 73, Emil Evensson, har bollen där, så håll koll på honom idag. Lillon som vårdar och har boll. Ska vi se. Jag tror Örebro går på tre kedjor. Eller tre femmer tror jag de går på. Och Lillon skulle gå på två backpar och tre kedjor. Ja. Är det sagt att man startar på. Och här är ju en riktigt bra lina med för Lillon, Jesper Gravé och Marcus Persson och Martin Stolkult framåt. Sen har de ju Isak Olsson och Rasmus Edvaldsson som backpar. Så det är... Ja, det är väl egentligen bara Martin Stolkult som inte är med i A-truppen. Ja, och där är en bra chans för Örebro när Dennis Sötterholm kommer upp i just i slottet. Och direkt när han kommer in där så blir det farligt. Ja, det var inte riktigt Lillons försvar på tå. Nej. Vi kan ju dra dagens domare, heter ju Henrik Segelsson och Tommy Nordin. Och förutsättningarna inför den här matchen är ju att det är en direkt avgörande match vilket lag som ska göra Hagfors sällskap. Till slutspelet där och... Så vi ser här, Lundmark slarvar bort den här chansen lite, får vi se om de... Oj, 1-0 där! Dennis Örtenholm går in och smäller dit en boll i krysset och... Är det bra avslut? Ja, det blev ett väldigt passivt Lillo-försvar. Jag vet inte riktigt om man inte pratar ihop sig ordentligt vem som skulle gå ut och stöta. Och det, man kan inte stå så passiv i försvaret. Nej, exakt. Det blev väldigt öppet, så om det är någon kommunikationsmiss där. Men det får inte upprepas, för då kommer det rinna in mycket mål. De är duktiga att hitta ner bollen djupt ner i zonen och sen... Då måste man vara aggressiv ut där och skära bort vinklarna. Så det var ingen bra ingripande av Lillons försvar. Nu har vi ju Lillons poängstarkaste lina inne här med Karl Leivik, Filip Palm och Marcus Sarveli inne. De har gjort... Filip Palm har gjort 30 poäng på 7 matcher och Karl Leivik är strax efter på 28, så de kan ju producera verkligen framåt. Ja, nu hörde jag att Mackan Sarveli hade varit lite sjuk under veckan, men se om det kan påverka någon, annars är det ju poängglada herrar. Ja, exakt. De har ju två starka femmer framåt. De två första där och tredje. De har ju några på bänken också som är helt okej, men
Dillons två första linjer är ju, det är riktigt bra spelare. Och det är väl den största skillnaden om man kan titta på målskillnaden så här långt i tabellen, så har Lillon lyckats gjort 78 mål på 7 matcher och IBF Örebro har gjort 53 på 8 matcher. Så Lillon har varit absolut mycket bättre på att producera mål framåt. Ja, absolut. Och de har ju även släppt in minst mål i serien. De har släppt in 24 på 7 matcher, så... Och Hagfors har släppt in 25 och då, så det är, de har en bra offensiv och bra defensiv, så ja, det ska bli, får vi se hur det slutar här, men frislagsvariant som kommer till avslut. Tyvärr inte bollen på mål, men är en bra läge, lite kommunikationsmiss, men när skottet kommer så får man på mål, så blir det farligt. Ska vi se. Nummer 88 i Örebro. Bra räddning där av Jakob Olausson. Nummer 88 i IBF Örebro, Jakob Embedsson. Han är född 99. Så det är ju, han är alltså 4 år yngre än de som får vara äldst i juniorallsvenskan. Kul att se att man släpper fram en sån ung kille i en sån avgörande match. Absolut. Det är riktigt roligt att se. Han var ju med i SDFSM uppe i Umeå med Örebro och gjorde det bra där, så han kan ju spela, kan han göra. Kul! Och det börjar fyllas på lite på läktaren också här nu. Det är inte optimal matchtid klockan 10 en söndag. Men det är ändå kul att så pass många har kommit ner och ser den här matchen, som det är ändå framtiden i Örebro som vi får se i Örebro land. Ja, och det är en match som gäller väldigt mycket, så ja. Nej, kul om Örebro-publiken sluter upp till den här matchen. Ja. Då har vi spelat 6,5 minuter av första perioden och det har väl inte riktigt varit någon jättetydlig matchbild. IBF har väl haft lite mer boll, som vi var inne på inledningsvis, så det är väl inte omöjligt att det kommer se ut så. Nej, precis. Lillon skapade ett riktigt bra läge alldeles nyss, men det har väl egentligen varit det enda. Ja, exakt. Det är som du säger, att IBF har haft mycket boll, och det kommer ju vara så, tror jag, resten av matchen med, att de kommer ha mycket boll, men sen är det ju bara när de kommer in på de här farliga ytorna och får dit chanserna. Gör de det så ser det ju bra ut, men nej, jag tror det kommer bli jämnt där. Ja, vi får se om något av lagen lyckas skapa lite mer tryck. Ja, jag säger så det inte blir så mycket böljande. Det kan väl kanske vara en faktor i juniorinnebandyn just, att man går gärna på mål. Ja, juniorinnebandyn blir väl mer styrd i att vårda boll, vara rädd om boll. Ja, men precis, så är det ju. Försöka hålla långa anfall. Men vi ska se vad killarna lyckas göra. Och det ser man ju bara på, om man kollar jämför med juniorhockeyn, att det blir mer fartfyllt på, om man kollar JVM, att det är inte lika statiskt som i SHL och de där lagen. Då blir det mycket styrspel och sånt där. I juniorhockey är det ju mer full fart framåt, och det är samma i innebandyn. Och det är kul, ja, för oss som tittar. Ja, man vill ju se mål, det är därför man går och kollar. Så det är kul att de verkligen trycker på att offensiven ska primeras. Och det har inte varit några heta känslor direkt, kan man säga. Det kanske matchtiden. Nej, det har väl inte varit några heta duster än, men det kommer nog säkert. Ju längre matchen lider, och om det fortfarande är jämnt när det är 5 minuter kvar, då kan det säkert smälla en del i sarghörnen. Och det behöver även nämna att det är ju rullande tid, förutom de tre sista. Ja, och det var ju som vi sa innan sändningen drog igång där, att det är ju helt sjukt egentligen att det är så. Ja, jag tycker det är... Katastrof är väl ett starkt ord att använda, men att sporten använder sig av olika sätt att
använda speltiden. Det här är ändå det bästa, de bästa juniorerna. Ja, i Sverige. Så det är lite konstigt. Och sen i slutspel så då går de tillbaka till 320 effektiv tid. Vilket är märkligt. Det blir nästan ännu konstigt att man använder samma, alltså, tidssystem i hela turneringen, utan då byter man efter när det går in i slutspel, vilket är väldigt konstigt. Så var det för 2 år sedan när vi spelade slutspelet med 93-erna. Så då var det ju inte i slutspelet. Då var det ju rullande dämma. Mm. Ja, jag har ju varit med, om man får säga, så länge. Så jag har ju själv spelat med det innan man ändrade det i hela sporten. Ja. Och just i situationer som powerplay, boxplay. Ja. Med ett avslut utanför för det laget som är 5. Så det är väldigt lätt för försvarande lag att ta ett byte, leta efter bollen och egentligen kunna maska bort 20-30 sekunder av ett powerplay. Ja, men exakt. Så, och då får man ju de här, alltså, situationerna som blir med när man lägger upp bollen vid frislag, att då har du 3 sekunder på det, men den regeln, den används ju knappt när det är effektiv tid. Det blir inte samma. Åman med ett farligt avslut, såg även att Jesper Gravé hade ett avslut för Lillon på ett frislag, trampade in och sköt, men inga problem för IBFs målvakt. Nej. Det har inte varit några riktigt klara chanser hittills, men som du säger så har det varit några halvchanser hit och dit. Mm. Så ett frislag för Lillon. Levinson tar vad IBF vaknar på, att han gärna ville ta bågen där. Ja. Han har ju ett riktigt bra skott, alltså. Speciellt hans direktskott är riktigt bra när han får uppspel från djup ner i planen och sen få ta en direkt. Och det är ett stolpskott av Filip Palm. På en bra passning av Leivik. Och de hittar ju varandra som i sömnen. Det ser man ju bara på poängligan. Sen gick Filip Palm, vad jag tycker, in lite väl hårt i ryggen. Det är konstigt att inte domaren blåste faktiskt. Nej. Jag främjar hårt fysiskt spel, men jag tycker han var... Och där har vi 1-1. Emil Levinson gör en patenterad dragskott i bortre stolpen, så är det ett bra avslut. Kul för oss att vi just pratade om det. Ja, exakt. Fick vi rätt också. Inte helt fel ute. Nej, men det har man sett många gånger att han har tagit den där, fått upp den från forwards djupt ner i fickan och sen att han drar in den i hooken och slänger in den. Så det, han har ett, som jag sa, ett bra avslut. Och det fick vi ju se nu. Ja, då har vi spelat drygt halva första perioden. 11 minuter har vi spelat och ställningen är nu 1-1 i idrottshuset. Och ett oavgjort resultat räcker. 11-0-4 i den första perioden. Jag tror det. Lillon har ju en match kvar efter det här. Och då borde de, om det skulle bli ett kryss här, så... Då är de för det. Jag tror Örebro måste vinna i och med att de har torskat en match mot... Någon torskar mot Hagfors. Okej, okay, ja. Ja, vi kan reda ut förutsättningarna närmare om ett oavgjort resultat står sig. Jajamensan. Ska vi se om IBFs första femma kan skapa någonting. Jag tycker inte de här kommer in i matchen riktigt. De kanske är lite nervösa, men det är klart. Nu kommer... Det kan man nästan tycka att Olof, man ska bryta in lite till. Ja. För han, det är ju... Om det är Rasmus Edvardsson som tappar lite där i försvarszonen där. Det är ju en liknande situation faktiskt som på målet där man hittar ner. Det blir lite svår situation för backen att avgöra om man ska gå upp och stöta på den som är på halva planhalvan. Precis. Men inte ge för mycket yta till den spelaren som, om man kommer från hörnet. Precis. Det är där som man måste... Det är en svår avvägning man får göra hela tiden, att antingen så går man upp i fickan och släpper den bakom, eller så släpper man fickan. Och det är en avvägning som man måste göra, och den kan bli... Ja, den är svår att ta. Ja. Annars såg vi väl den situationen som var strax innan målet för Lillon, där man lyckades hitta upp ett långt uppspel. Ja. Nu har vi väl, för er som har följt webbsändningen från Lillon, så är det väl även något som...
A-laget stundtals har haft problem med att hitta ner det långa uppspelet. För i seniorinnebandyn så blir det ju ännu tuffare att fastna på halva plan. Så det skulle jag gärna se mer av just från Lillons sida, att man hittade långa uppspelet. Och det märker man själv när man spelar, som i Allsvenskan, att det är väldigt lätt om man springer med bollen och så springer man in i fickan. Att backarna är väldigt aggressiva ut där och de är stenhårda, så där får man inte tappa bollen. Oj. Nu ska vi se här. Bra läge för Marcus Sarvelli. Mycket bra läge. Den där borde han nästan trycka dit, kan jag tycka. Men Jakob Borasan är målet, gör en riktigt bra räddning. Lite hockeyinspirerat där av David Lultin. Går in på direkt första stolpen, så det... Det är rätt att ställa frågan till försvaret och se vad de gör. Och precis. Rasmus Edvardsson var väl ganska snabb att svara och tacka bort den. Ny spelvändning för Lillon som... Ja, det är mål. Resulterar i ett mål. Karl Leivik. Precis, assist från Filip Palm. Så det är de två som leder på en ligan i grupp E där som producerar. Och... Trodde nästan att läget var över. Filip Palm hade det första läget från kanten. Men bollen gick tillbaka till Leivik som är väldigt dålig vinkel. Jag vet inte om han vallade in den på Olausson eller det såg ut som att han vallade in den där. Så... Men där får IBF passa sig när de går ner med, tre, fyra spelare djupt ner i anfallszon. Att de inte får tappa bollen där, utan måste de... Alltid gå antingen 4-3 hela tiden, så de inte fastnar med 4, så de får de här spelvägarna mot oss. Då kommer de bli straffade, och det såg vi nu att de blir straffade direkt. Ja. Och det såg man ju, det var ju faktiskt egentligen ett IBF frislag i hörnet. Ja. Som Lillon bryter och vänder. Precis. Går det fort? Ja, exakt. Och det är det som är skärmen med innebandy, att gör ett misstag så kan du bli straffad tämligen omgående. Bra boll där av Viktor Nordén. Ner till Emil Lundmark, men som slarvar lite där. Inte håller i kylan riktigt. Så det går IBF högt upp och pressar. Se om Lillon kan lösa den situationen. Åh, vilken fin passning. Det var de flesta här i hallen som väntade sig ett avslut. Ja. Där och sen viker ner den på... Och det där, den är med. Levinson skjuter igen. Men det ser nästan ut som nummer 68 i Lillon, Adam Karlsson, stod i målgården där. Så det, jag vet inte om det hade blivit mål om man hade petat in det. Men ja. Bra avslutar Levinson igen. Han har börjat bra. Han konserverar formen från igår. Absolut, rapporterna från Göteborg säger att Levinson gjorde en mycket bra match för A-laget. Nära. Ja, Marcus Persson hittar Gravé som är... Nära att hitta Stockholt på bortre. Och det känns som Lillon har tagit över spelet lite grann. Och att skapar lite farligare lägen nu. Att de kommer in på farliga ytor och hotar hela tiden. Vinner man tillbaka boll igen väldigt snabbt. Man kan nämna också att IBF har ingen spelare som är född 1995. Okej. Okay. Så det är bara spelare födda 96 till 99 som är med i laget. Så det, alltså, ja, framtiden finns ju i. Om de får behålla laget som det är nu, så har de en bra chans att gå långt nästa år med. De har ju bevisat i år att de kan spela bra innebandy. Om man kollar på Lillon så har de ju... Stormen är ju födda 95. Jajamensan. Ja, det är väl deras år om de ska, komma längre, så är det väl just i det här läget 95-erna som ska göra det. Precis, det kändes som årsken 94 var ju med IBF Örebros med Ekengren och Josefsson och Westergren i spetsen. Och 95, årsken 95 var Lillons årskull med Leivik. Hur ser du på en kille som Kiwi Pass idag?
Han skulle kunna ha varit med. Han skulle kunna ha varit med, men i och med att det, Jaslaget spelar under IBF Örebro Ungdom och Kivipass spelar med A-laget i IBF Örebro, så får vi inte flytta över han. Så är det. Så då måste han stå över en match med A-laget för att kunna spela. Och det är lite för viktig spelare såklart. Ja, det är för, och i och med att nu har jag varit skadad i 2 månader och gjort, nu har han bara gjort 2 matcher efter jul här. Och, så är det var, de ansåg väl att det inte var värt att ställa över han en match i A-laget för att vara med i den här matchen. Nej, och särskilt om det här laget har, om man säger, framtiden för sig. Det har väl samtliga spelare på planen, men att det inte är den här. Det är den här årskullen, exakt. John Lindhagen med ett avslut som smiter lite utanför. Sätter de press i Lillon och lyckas vinna tillbaka bollen. Ska vi se om han tappar bollen i ett känsligt läge. Lite klassiskt junior. Exakt. Den här gången var det Åman som en lite farlig backenpass på halva plan. Ja. Hade varken Ekengren eller Granlund i senior. Nej, de hade inte lagen, tränarna för seniorlagen gillat. Nej, precis. Det hade blivit gråa hårstrån då. Men det ser man ju att det är det som är lite skärm med att det blir de här misstagen, ja. som inte kommer på, eller ska inte komma på seniornivå, men som kommer här. Och det, men även så, de juniorerna kan ju bjuda på grejer som inte seniorspelarna riktigt vågar, för att man är inte lika styrd i ett system. Nej, precis. Det blir lite mer improvisation. Se om IBF skapar lite tryck sista minuten. Ja, då har vi knappt 40 sekunder kvar att spela av den första perioden. Lillon vårdar boll. Ska vi se om man väljer att hålla i den ännu längre. Man kommer till att få upp bollen till Marcus Persson. Och nu ser vi en sån situation där tiden rullar. IBF får ett frislag och det går väl nästan 15 sekunder innan bollen går igen. Men man hinner göra mål ändå. och 50, 10 sekunder kvar. Nu hann jag inte riktigt se vem det är som gör målet från IBF. Men ganska enkelt. Frislag runt halva planet, rakt upp spel längs sargen och nyper till direkt efter in till första stolpen. Jag vet inte om man kan räkna att Nylund i Lillons kasse ska ha den bollen. Men ja, 2-2. 10 sekunder kvar. Örebro kvitterar till 2-2 genom nummer 98 Emil Lundman. Det är nära Isak Olsson Axel hinner faktiskt komma till ett avslut för Lillon. Dock går avslutet över. Och nu ska Jakob Axelsson alldeles strax intervjua IBFs tränare Marcus Karlsson och höra vad han säger om den första perioden som alltså slutade 2-2. Så strax över till Jakob som intervjuar Marcus Karlsson i IBF Örebro. Så är vi tillbaka härifrån när det är dags för spel i den andra perioden.
Sen när du håller micken så håller du så här. Ja, då står vi här med Emil Levinsson efter första perioden. 2-2 är ställningen. Hur känns det? Jo, men det känns bra. Jag vet inte, vi har inte riktigt kommit in i matchen än, men jag tror vi är på gång. Ja, du gjorde det viktiga 1-1 med målet där. Vi berömde i sändningen för att du har ett bra skott och sådär. Det är bra att du tar avslutningen. Hur kändes det att hänga dit 1-1 med målet? Jo, men det var skönt. Det är bara att ta in i hoken och så är det bara att skjuta och hoppas på det bästa. Alltså. Ja. Nu inför andra, kommer ni hända någonting i spelet eller? Jag tror vi kommer fortsätta rulla. Och sen, om vi behöver någon förändring så kommer nog Monte fixa det alltså. Ja. Vi får se vad som händer. Ja, lycka till. Tack så mycket. Ja, då har vi Bosse Eriksson här. 2-2 efter första perioden. Hur är känslan? Känslan är bra, skulle jag säga. Haft bra känsla hela morgonen, känns det som. Så att, 2-2. Spännande, som det ska vara. Ja. Idag. Ni tar ju ledningen med 1-0 och sen släpper ni in 2 mål mot ledaren där. Och sen kvitterar ni med 10 sekunder kvar där. Jag tycker ni går ner lite i mitten av perioden och ledaren får ta över. Hur ser du på det? Ja, vi diskuterar lite grann på sidan om. Så att vi kommer att göra lite små förändringar nu inför period 2 nu. Så att har gjort lite små missar, men ja, ändå känns det som att vi är på gång i varje fall nu på sista 5. Kommer ni fortsätta rulla på 3-5 fram? Mm, ja, vi kommer ha 3, men vi kommer ner på 2 backpar nu inför sista nu. Så okay. Att försöka sätta lite mer press nu och komma upp lite mer intensitet. Så att se ifall det hjälper någonting. Ja, tack så mycket. Tack.